Nu är det jul här i vårt hus. Julen är kommer, hopptrala. Tönan i ring, hon dansar omkring. Dansar omkring. Nu är det som så här, kära vänner. Idag är det då den 13 december 2022. Och det är, vilken dag är det? Ja, det är Lucia. Nej, nej, vilken dag är det? Sankta Lucia. Det är Lucia idag, mina barn är sjuka. Ja, alltså Katalin är så ledsen. Du hade längtat så mycket efter att gå Lucia-tåg idag. Mm. Och hon har till och med, så hon har sminkat upp sig i morse och allting. Men vi kände som föräldrar. Och här kom alltså, Lucia. Vi hade förberett allt och hon vaknade med feber. Och igår hade hon också feber. Ja, och vi kände som föräldrar att vi kan liksom inte släppa iväg våra barn sjuka till skolan. Nej, och så tänker jag så här att corona säger tillbaka. Ja. Så då får man ju ha lite hänsyn och där. Och jag vet att hon har gråtit jättemycket hela morgonen. Tills hon däcka. Ja. I sängen. Så lite tråkigt. Är dåliga. Alla är dåliga så ja. vi är ju familjen rastlös, va? Ja, men vi mår ju bra, du och jag mår ju bra. Ja, det gör vi. Men barnen mår ju sådär, så de kommer ju då få vara hemma idag. Men vi tänker vi ska ta och göra någonting annat. Alltså ni har ju redan läst på titeln. Vi har ju bott här sedan i maj. Och det är dags att fixa era rum. Vi ska då ta och bygga Katalejas drömrum. Sen ska vi då ta och bygga Jasons drömrum. Ja. Och det vi då tänker ta och göra är att vi kommer bygga den helt efter hur de vill ha det. Precis. Och vi vet att de båda vill ha så här heltäckningsmatta på golvet. Mm. Vi kan väl ta och gå in och kolla lite hur det ser ut i Jasons rum. För det är det vi kommer ta och börja med. Du kommer ju börja fixa Kataleas rum idag. Ja. Men jag kommer ju filma mest i Jasons rum. Och sen i nästa video kommer det komma när vi fixar Kataleas rum. Ja, precis. Men shit, alltså vågar man gå in här? Det här börjar ju bli så här tonåringsrum, så här no entry. Det är väldigt trångt här inne. Ja. Good morning. God morgon. Här är då Jason. Här sitter han och gibbar. Sitter och spelar lite. Hör du den här afrosypen? Ja, just. Funkar de bra? Inte? RGB-en slutar funka. Lamporna? Ja. Nej, vad tråkigt. Nej, men som ni kan se, alltså, hans rum är väldigt litet. Men det är varmt och skönt här inne. Ja, här är det varmt. Riktigt varmt och skönt. Så det är någonting vi kommer behöva göra, det är att köpa en fortsättning på listen. Mm. Så att den kan gå hela vägen runt taket. Men alltså, till att börja med. Jason är inte så jätteförtjust i den här väggen. Den är lite barnslig liksom. Den är jätteful. Så vi kommer att behöva tapetsera. Vi kommer behöva... Jag får kolla. Jag tror vad vi kan tapetsera över, för det känns väldigt bra. Ja, det här går att bara limma på. Men det är tapetserat på sidan, ser du det? Ja, det är han då. Ja, han är inte tapetserat med längder. Vad jobbigt. Ja, nej, men det gör ingenting. Det här kan, det här tapetserar vi över. Vi kan bara liksom ta ut lite pluggar, slipa ner. Men någonting vi kommer att göra för att liksom få lite mer utrymme här inne. Du tar ut hela bokhyllan. Mm. Han ska få en byrå istället. Kan vi säga. Ja, som inte har här inne. Han får ha den i Kataleas rumbyrån. Mm. De här är gamla, gamla skåp och de luktar lite så här. Kläderna luktar unket. Ja. Man kan gå in i skåpet längst in, alltså längst åt höger. Känn hur kallt det är där inne. Ja, men du har inget element i det. Ja, här är det kallt, ja. Men någonting jag ser nu vi kommer behöva ta och göra. Det att som vi ser, alltså de här har ju suttit här antagligen sedan de kanske till och med byggde rummet. Ja. Så listerna går ju då längs med. Så när vi tar bort det här så kommer vi behöva köpa, för det kommer saknas ungefär. Den längden kommer att saknas. Mm. Ja. Eller? Det kan passa, kanske. Det kommer passa. Nej. Och den där. Ja. Den stoppar du på där och den stoppar du på där. Ja, jag tror det kan passa, men i worst case får vi ta och köpa en ny list. Så de här, alltså vi vet ju inte hur väggen ser ut bakom de här. Det kan vara som så. Jag vet inte om det är en baksida på garderoben eller den där väggen. Det kan hända att vi måste måla lite också, för allt måste bli ordentligt gjort. Ja, så är det ju. Sen ska vi då ha en heltäckningsmatta här inne. Det kommer bli mysigt. Jättemysigt, och Katalina ska också ha det i sitt rum. Ja, det kommer bli bra. Ja, men vi har ganska mycket att fixa. Vi kommer nog ta och möblera om lite här inne. Så att det då ska se ännu bättre. Men är du taggad, Jason? Ja. Du ska få det absoluta gamingrummet. Men att jag streamar ju GTA på GeForce Now. Aha. Så att det är ganska dålig grafik. Okej. Okay. Fattar du någonting av vad jag menar? Nej, vad tråkigt. Nej, vad tråkigt. Nu börjar vi bygga.
Alltså någonting bara kunde vara enkelt för en gångs skull, såklart. Alltså de flesta ställena som har mattor i Norrköping, de har så här: ja, men du kan beställa, och så är det en, två veckor, så kommer in i butiken, så kommer hämta. Nej, jag vill ju ha det idag! Så jag åkte till Bauhaus i Norrköping. Svar nej. Allting var urplockat. Jag vet inte om det är på grund av corona eller någonting, att de stängt ner i Kina eller vad det nu än var. De har problem att få in nya mattor, så typ allt var slut. Okej, jag började åka runt till varenda byggvaruhus i hela Norrköping. Okej, inga mattor. Nähä. Då åker jag till Linköping. Alltså det är typ 30 minuter bort, men det är 10 minusgrader. Det är halt ute. Jag kör ut på E4:an, kommer till Bauhaus. Nej, det var slut där med. Så jag fick åka runt hela Linköping också, men kom här, kom här. Follow me, follow me. Efter väldigt mycket letande, stor shoutout, mattjätten i Linköping, så lyckades jag faktiskt hitta det här. Det var inte jättebilligt, det var mycket dyrare än vad vi trodde, men att det var bra matta, det var så kvalitetsmatta. Har du kollat? Ja, jag ser, den är jättefin. Wow. Ja, den är liksom grå, den är lite extra tjock, så den är väldigt mjuk. Men vi har stött på lite problem, Doris. Jaha. Och det märkte vi nu när vi kom hem. Och det är som så här att nu, när vi då kommer ta bort de här två garderoberna, så ser vi klart och tydligt här på sidan. Klickgolv går ju runt garderoberna. Så när vi tar bort de här garderoberna så kommer det bli ett fult hål. Vi kan ju då lägga på mattan, men då kommer det istället bli en liten kant. Och vi vill ju inte göra någonting halvdant. Så det jag då får göra, jag tror jag ska ha lite klickgolv i garaget. Det matchar dock inte det här golvet, men det kommer liksom ligga under mattan, det kommer inte synas. Men så länge liksom det inte blir någon kant, så tar vi helt enkelt, ta bort allting. Färg måste vi också ta och lösa, för att jag har också kollat här. Själva baksidan av garderoben har ingen tapet. Nej, jag tror inte det är någon tapet bakom, för att det här vita som vi ser här inne, det är baksidan i skåpet. Tar man och kollar nära här på kanten, så ser man att själva tapeten slutar där. Det som skulle liksom börja som ett enkelt litet projekt, men vi tar bara bort garderoberna. Alltså det har resulterat i att vi kommer behöva renovera exakt hela rummet från grunden. Alltså som ni kan se här, ingenting har ju gått som planerat direkt. Till att börja med, själva golvet är då byggt runt garderoberna. Ja, så garderoben är inbyggd i huset, Ja, den har nog varit här sedan huset byggdes. För det ser man ju också här. Det här är liksom ett hål rakt upp till vinden. Eller ja, hål och hål är ju inte, det är isolering och saker mellan. Men, big problem. Big problem. Och sen lyckas hitta sån här gammal tak. Alltså som liksom finns här. Alltså den kan bli väldigt svår. Så vi tänker ju att vi river ju bort allting och sätter gips. Ja. Så blir det gipstak. Ja, alltså vi river bort, för jag har känt. Och när man känner väldigt nära här. Alltså, de är liksom lösa, som jag bara tar bort alla lister. Och så tar vi helt enkelt och kör upp gips i till hela taket. Kommer dock behöva farsans hjälp, vi har liksom inga så här gipshållarmaskiner typ. Nej, och jag är sjuk, så ja. jag har svimningsattack. Ja, alltså Dorran har blivit mega sjuk. Jason fortfarande sjuk, Katalea fortfarande sjuk. Jag dock mår jättebra. Ja, tur. Så det här blir lite av mitt projekt. Och vi har ju då tre stycken problem när vi tog bort garderoben. Det första är ju golvet. Det kommer vi lösa genom att vi stoppar in klickgolv, så att det då blir plant. Sen kör vi på heltäckningsmattan. Och heltäckningsmattan kommer vi då inte att limma, utan vi kommer att tejpa den där det då behövs. Mm. Och andra problemet är då själva väggen. Alltså som ni ser här är liksom en spånskiva. Här är tapet. Det kommer bli olika. Hur löser vi den då? Där tänker jag att vi löser att vi tapetserar. Ja. Vi tapetserar uppe på här, vi slipar ner här först och så tapetserar vi ett lager och sen målar. Ja, och sen målar. Men vet du vad jag tänker på nu? Vadå? Jag tror att det är en jävla skillnad alltså. Ja, men det är det. Vi måste hitta något material som gör att det blir 100% plant. Mm. Det finns ju MDF-skivor i massa olika tjocklekar till exempel, som vi får skära till, lägga på så att det då blir plant. Sen har vi då problemet här uppe. Det kommer vi behöva lösa genom att ja, helt enkelt riva ner taket här inne. Man ser ju liksom att listerna där kommer rädda ganska mycket. Varför väljer man att bygga in en garderob i huset för? Jag har aldrig fattat det. Man tänker att den ska stå där. Ja, men grejen är att det här rummet är så litet. Det är liksom allt som allt 8,8 kvadrat. Och den här garderoben
Alltså trots att garderoben tar så lite plats så gör den att vi inte kan möblera rummet så som vi vill ha det, som har gjort att rummet blir mycket mindre mot vad det behöver vara. Mm, och sen är det ju som så här att de som bodde här innan, våra hyresvärdar, ja, de hade ju, det här var ju bara ett litet skitrum, bibliotek typ, ja, så här, ja, kattens rum. Ja, det användes inte så mycket. Men vi vill ju gärna ha våra barn på övervåningen, ja, småttingarna, så att vi har ju inget annat rum. Nej. Så att vi, då måste vi ju göra det här. Ja, och viktigt nu är ju också, självklart, vi har ju såklart kollat med våra hyresvärdar, det är okej. Viktigt är också att allting görs by the book, allt ska göras ordentligt och allt ska bli snyggt. Mm. Och skulle det vara som så att vi inte löser det, ja men då får vi hyra in någon som gör det, men jag tror att vi löser det. Vi löser det här, vi är MacGyvers, Robinson ring oss. Just det, Robinson, ring oss! Jag har två dagar och jag har verkligen legat i, alltså jag har legat i som bara satan, jag har spacklat igen alla skruvhål, jag har spacklat igen alla skarvar. Det vi då gjorde var att vi monterade alla gipsskivorna till att börja med, på längden så, och sen fick jag liksom skarva ihop allting och det vart sjukt bra, förutom en sak. Det finns ju ett talesätt som säger att man lever som man lär sig medan man lever. Och vad har Christian lärt sig nu, kanske ni undrar? Jo, Christian har lärt sig det att det finns en baksida och en framsida på alla gipsskivor. Och vilken sida tror ni Christian har monterat fram? Jo, inte fan är det framsidan jag har monterat. Jag har monterat dem åt fel håll. Alltså det är ju ingen skada skedd mer än att liksom jag har förlorat väldigt mycket tid på att göra det här. Jag tänkte ju sånt så här, alltså så här, min logiska hjärna var ju att jag tar och monterar den så att jag slipper all den här texten som är på gipsskivan. För om jag tar och monterar den åt andra hållet så blir det ju lättare. Och sen var det väldigt mörkt här inne när vi monterade allting. Så jag tänkte att, ja men såklart, vi tar och monterar med den andra sidan fram. Men att den här sidan är helt plan. Medan den här sidan har en liten kant här bak. Vilket i sin tur resulterar i att nu när jag slipar så blir det en kant som kommer att synas. Och det här ska bli snyggt gjort. Vi ska göra det professionellt, Christian. Och då vill jag ju såklart inte att det ska synas en enda skarva. Så när jag gör det här, liksom, det ska bli ordentligt gjort. Det ska inte synas en enda liten spricka. Det ska inte vara en enda liten ojämnhet i taket. Så det är bara helt enkelt, gör om, gör rätt. Men jag har tänkt om lite. Att jag körde ju upp gipsskivor. Jag behövde ta hjälp av farsan, det var väldigt krångligt. Men det jag dock tänker att vi ska ta och göra istället, det är lite dyrare mot vad gipsskivor är, men istället för att gå och köpa liksom nya gipsskivor så tänker jag att vi gör så som det var i rummet innan, fast lite mer modernt liksom. Jag ska ta och visa här inne. Som ni ser i taket här så är det som långa paneler. Och det är så sjukt mycket enklare att bara montera det snarare än att hålla på med gipsskivor som då måste spacklas och allt sånt. Jag kan ju göra det, absolut. Men att jag tror det blir nästan snyggare till och med om vi köper i stort sett färdiga takpaneler. Och bara så där är då taket färdigt. Det tog inte så lång tid som jag till en början trodde. Det var ju verkligen en miss att köra gipsplattorna åt fel håll. Alltså herregud, jag lovar er, alla byggmästare ute står och slår er själva och river ut håret när ni kollar på när jag bygger. Men det blir bra! Alltså det blir bra! Jag köpte såna här takpaneler från Bauhaus. De var inte jättebilliga, men så sjukt snyggt. Väldigt enkelt. Jag är jättestolt. Ja, Doris säger att jag är hennes Martin Timell. Men jag vill inte bli jämförd med Martin Timell. Ja, ni som har följt nyheterna, ni vet ju vad jag menar. Alltså, jag är ingen... Kalla mig... Inte Martin Timell. Vad ska vi kanske säga istället? Byggare Ernst på. Kirchsteigen. Ja, jag vet inte hur man vill bli jämförd med Ernst heller, ärligt talat. Byggare Bob! Ja, men Byggare Bob är en hedlig karl. Kalla mig Byggare Bob MacGyver. Men jag la då takpanelerna. Sjukt smidigt, alltså allting liksom gick in i sån spår. Och är det någonting som jag älskar så är det så här symmetri. När allting är lika, börja där bortifrån.
Alltså ser ni hur allting går så här tick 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 tick. Och det ser likadant ut. Här på slutet dock fick jag ju liksom MacGyver, för så blir det ju alltid när man liksom bygger så här, så blir det alltid någonstans man måste liksom ta och skära till. Och skruvhålen syns, men det kommer ju komma upp en list där uppe, så de kommer inte synas sen. Och frågan i mig så kommer det bli sjukt bra, men alltså grejen är det, vi skulle till en början bara liksom, vi skulle ta ut garderoberna! Och det var så sjukt mycket mer jobb! Men det kommer bli fint, det kommer bli jättefint. Det jag tänker nu, det är att jag ska ta och fortsätta bygga. Det går så sjukt mycket snabbare att bygga om jag bara kan verkligen kötta. Och det är inte så jättemycket att se egentligen, vi tar och går igenom allting. Kom här, kom här. Till att börja med så har vi då hålet i golvet här. Där kommer jag göra som så att jag kommer att skära ut en limfog i furu. För den är 18 mm tjock. Hålet är 18 mm så jag kommer passa in en skiva. Den ser inte likadan ut som golvet, men det kommer ju komma på en matta på. Huvudsaken är att det blir plant, det blir bra. Så den kommer jag då stoppa på. Det som är kvar är ju här. Problemet med den här väggen är att jag kan liksom inte bara måla. För då texturen ser annorlunda ut mot vad tapeten gör. Så jag kommer behöva tapetsera här till att börja med. Sen när jag har tapetserat ska allting, alla hål, allting spacklas. Sen ska det målas. Och när jag har målat exakt allt, då ska den här väggen på en fondvägg. Ja, men jag tänker att vi gör som så här. Allting började med att vi bara skulle ta bort en garderob. Nu står vi då här 5 dagar senast. Det var så sjukt mycket mer jobb än vad man till en början trodde. Men någonting, stort cred, som jag faktiskt måste ge till oss, det är att vi gjort allting själva. Vi har kapat lister i 45 grader, vi har liksom målat, vi har tapetserat, vi gjort allting helt själva. Och jag tänker som så här, Jason, det är trots allt ditt rum, så du får ta och ge våra tittare här en liten room tour. Ja. Då kör vi då! Här. Alltså, ser ni vilken skillnad det är, eller? Har vi kontroll till LED-lightsen? Ja, visa. Ska du ändra lite färg? Kanske vit. Ja. Blå. Oh, det här! Det var en snygg belysning om du tar hem någon brud, kanske? Tyst säger han. Det vi då gjorde var att vi rev ju själva garderoben som ni såg, vilket då resulterade i att vi var tvungna att sätta nytt golv. Vilket då även resulterade i att vi satte nytt tak, så vi satte ju då det nya taket som för övrigt vart galet snyggt. Men det här blev jag nöjd med. Själva tapeten? Ja. Och alltså stor cred till Doran där, hon hjälpte mig. Det är ju såhär mönstertapet, men det vart sjukt bra. Helt ärligt, man kan inte hitta ett enda litet fel. Ingenstans, det vart verkligen perfekt. Inga bubblor. Vi har gjort allting ordentligt, som till exempel när vi målade. Vi plockar bort alla lister där nere. Vi plockar bort alla lister där uppe. Men eftersom att garderoben gick här så fanns det ju liksom, det saknades lister. Så vi bytte alla lister istället. Så längs med taket, för övrigt, till alla snickare där ute, stor shoutout! Att skära vinklar på lister som både sitter mot tak och vägg i 45 grader. Jag kan säga att det tog mig typ 2 meter innan jag kom på hur man gjorde ungefär, genom att bara kapa fel. Ja, alltså jag använde 2 meter list och bara sumpade när jag liksom försökte lära mig. Men rummet är färdigt, det tog typ 5 dagar. I nästa video ska vi ta och köra ditt rum, Cataleya. Och det vi då gjorde, vi satte på en LED-list som börjar där och går exakt hela vägen runt. Du har din Supreme-skylt här. Sängen, alltså det vart så sjukt mycket mer space här inne. Ja. Mycket mer space. Garderoberna tog upp jättemycket också. Ja, garderoberna gjorde ju att vi inte kunde möblera så som vi ville. Men att vi fyllde upp golvet, vi la en heltäckningsmatta. Här har vi monterat så Jason kan ha lite förvaring till kläder och sånt. TVn, tyvärr, jag hade velat sätta den här på väggen, men den har inget väggfäste eller hål för väggfäste. Så det fick bli på en hylla. Här har Jason sin helkroppsspegel där han kan sitta och spegla sig när han ska till skolan. Lite väskor. Lite Louis Vuitton-masker. Här har han då sin gaming-setup och ja, vad mer behöver man? Är du nöjd? Ja. Är du mycket nöjd? Och det tittarna kan göra, ta och smasha tummen upp-knappen för att i nästa avsnitt så är det din tur! Yay!